kraften, men det är inte jättemycket det skiljer. Frågan är om AIK medvetet släpper inte bollinitiativet lite grann. Andreas Johansson brukar gilla att komma så här. Vad kan han hitta på? Han har med sig Tibbling. Håller i bollen kanske lite för länge. Tibbling då, och sen till Javo. Och Javo! Och det är mål! Amadou Javo gör mål! Djurgården kvitterar 1-1. Amadou Javo som missade första läget. Och då är det ett enormt jubel precis där borta. Där Javo gjorde målet när Djurgården kvitterar. Ja, vi pratar Kennedy. Han har varit het. Javo också varit het. Här, vem är det som kommer? Jo, det är Vitas, vänsterbacken som kommer. Bra, smart löpning av Javo. Per Karlsson kan inte göra mycket annat än att täcka första skottet. Sen är Javo först på sin egen retur. Och helt ganska oväntat för Stamatopoulos att den där ska komma en gång till, så att säga. Och alert däremot av Javo som prickar in nätet. Tre av Djurgårdens 7 mål den här säsongen har gjorts av Amadou Javo. Nyförvärvet ifrån Elfsborg, stockholmaren som kommit hem efter att ha varit i Gävle och Elfsborg. Och det är han som gör att Djurgården är uppe i lika läge med AIK i den här matchen. Och även Andreas Johansson som iscensatte den där attacken.